Vädret är vackert, vindarna smeker. Teletubbies kommer och leker. En. En. Två. Två. Tre. Tre. Fyra. Fia. Ja! Fia. Teletubbies. Dags för Teletubbies. Dags för Teletubbies. Dags för Teletubbies. Dags för Teletubbies. Tinky Winky. Tinky Winky. Dipsy. Dipsy. La la. La la. Po. Po. Teletubbies. Teletubbies. Say yeah. Hey. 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 Tinky Winky. Dipsy. La la. Po. Teletubbies. Vart tog Teletubbiesarna vägen? Oh,
Tinky Winky. Dipsy. Lala. Pooh. Oh, titta, Pooh. Oh, Pooh. Pooh. Orangea ballonger. Apelsiner och morötter. Orange. Orange keps. Orange blomma. Orange fågel. Orange.
Orange. Orange. Orangea ballonger. Apelsiner och morötter. Orange. Orange keps. Orange blomma. Orange fågel. En dag i Teletubbyland lekte Lala med sin boll. Lala boll! Lalas boll är orange. Lala boll orange! Tink,
Tinky winky winky winky, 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 tinky winky. Hey! Tinky Winkys väska är röd. Tinky Winky väska röd! Boll! Boll! Lala. Lalas boll är orange. Lala boll orange. Lala boll orange. Oj, oj. Dipsys hatt är svart och vit. Dipsy hatt svart och vit. Hatt, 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 hatt. Lalas boll är orange. Lala boll orange. Lala boll orange. Poes sparkcykel är rosa och blå. Sparkcykel! Ja. Rosa. Och blå. Lalas boll är orange. Lala boll
orange. Lala boll, orange. Lala älskar sin boll. Lala älskar boll. Lalas boll är orange. Mm. Lala boll orange. Dags att säga hej då. Dags att säga hej då. Dags att säga hej då. Åh, oh, nej. Hej då, Tinky Winky. Hej då. Hej då, Dipsy. Hej då. Hej då, Lala. Hej då. Hej då, Po. Nej. Hej då, Tinky Winky. Hej då. Hej då, Dipsy. Hej då. Hej då, Lala. Hej då. Hej då, Po. Hej då. Det är dags för solen att nedåt gå och för Teletubbies att säga hej då. Hej då. Hej då. Hej då. Hej då. Hey.